Det blev förlust mot Karlskrona med 3-2. Vad säger du om matchen? Jag är först och främst väldigt stolt över mina killar. För sättet de genomför den här matchen. Jag tycker att vi gör allt vi ska. Vi har karaktär. Vi vågar hålla i boll. Vi vill ha bollinnehav. Vi tar jobbet. Vi agerar väldigt bra idag. Det här är så som vi ville spela. Även om det är seriefavoriten på bortaplan. Så jag är väldigt stolt över mina killar. Men ofantligt missnöjd över att de inte får fira här efter matchen. Om vi börjar med den första halvleken, jag misstänker att du är väldigt nöjd med den. Ja, då har vi kontroll på läget, även om visst Karlskrona kanske tycker att våra mål är lite halvbilliga, men vi har faktiskt två väldigt bra omställningar i våra mål och har fart, men relativt nöjd och bra känsla. Vi hade några saker vi ville vrida, självklart var vi beredda på att Karlskrona skulle öka tempot lite, men att vi också ville fortsätta tävla och ta kampen mot dem, och det tycker jag vi gör fram tills ungefär när det är 10 minuter kvar då, eller jag vet inte när utvisningen kommer då. Ja, mentalt, sen har de också kvalitet, även Alexander gör, vad är det han som gör bägge målen, va? Ja, jag tror. Precis. Väldigt besviken med att vi inte tar poäng, jättenöjd med och stolt över dem jag representerar ikväll. Vad är det mesta positiva du tar med dig? Arbetsinsats, så att vi vågar kombinera oss. Vi har bra omställningsspel idag och vi rullar boll relativt bra. Nu använder vi vår bollinnehav till att komma till sista tredjedel. Och vi kommer att bli bättre, det är bara att hålla emot. Ni hade en hel del skador och flera spelare som kom in och gör det väldigt bra, misstänker jag. Ja. Det gör de, absolut. Skador kan vi inte påverka nu, utan vi får ju hoppas att folk kommer tillbaka för träningarnas skull och kunna hålla tempo. Men det är ingenting vi har tänkt på, utan det är bara att köra. Och utifrån det, nej, återigen, jättestolt över mina killar idag. Men jätteledsen för att de inte får fila här. Någon spelare i ditt lag som du tycker förtjänar ett extra plus? Många, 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 så jag vill inte namnge någon. Många.